Varmt välkomna till Futurions seminarium Storebror ser dig. Jag vill hälsa hela publiken här välkommen och också den publik som följer oss digitalt på distans. Varmt välkomna. Idag ska vi presentera en rapport skriven av Mattias Burell och Kristina Sandklev. Mattias är statsvetare och Kristina är journalist med inriktning på bland annat Kina. Och den kommer också kommenteras av Mattias Beijmo och Ann-Therese Enarsson. Jag kommer presentera dem särskilt när jag bjuder upp dem. Kristina hade tyvärr inte möjlighet att vara med idag då hon fått ett plötsligt förhinder. Men jag tror att Mattias kommer att sköta det här bra själv. Jag heter Kalle Melin och är forskningsledare på Futurion. Futurion är en tankesmedja för framtidens arbetsliv. Och vi jobbar på uppdrag av fackförbunden inom tjänstemannarörelsen, men är en fristående tankesmedja. Så återigen, varmt välkomna. Och jag lämnar över ordet till Mattias Burell, statsvetare, som ska presentera sin och Kristinas rapport. Välkommen. Tack. Jätteroligt att vara här. Tack för att jag fick komma. Och när vi tittar på den här första bilden så står det att jag är professor vid Hankook University of Foreign Studies i Sydkorea. Det stämmer inte längre. Jag är tillbaka i Sverige sedan ett år. Och är nu verksam som statsvetare vid Mälardalens universitet. Bara så att jag klargör det. Jag vill tacka Ann-Therese och Kalle för att vi fick göra den här rapporten. Och nu ska jag försöka hålla mig kort, trots att rapporten som vi jobbar med i flera månader i våras faktiskt är närmare 40 sidor lång. Men vi har en komprimerad PowerPoint som jag ska gå igenom. Hyfsat tempo på det. Och sen så kommer det finnas möjlighet för kommentarer och frågor och så vidare. Jättebra. Då börjar vi. AI-utvecklingen i Kina påverkas på svensk tjänstemannasektor. Så det är liksom ramen för hur vi har gjort vår research och ställt frågorna i vår rapport. Och lite kortfattat då kan man säga att syftet med rapporten är att se hur långt Kina har kommit på det här området. Hur långt framför Sverige eller till och med före USA ligger de? Vilka konsekvenser har det här haft och kan detta påverka Sverige på något vis? Finns det risker eller möjligheter att samma scenario kommer att framträda i Sverige? Har vi något att lära oss från Kina och hur kan vi se på framtida scenarios? Eller projektioner framåt, vad som kan hända. Vad är då AI? Vi tyckte att det var bäst att förlita oss på en hyfsat accepterad och generell definition som kommer från OECD. Och ett AI-system är helt enkelt ett maskinlärande system som påverkar omgivande miljö genom att leverera någon typ av resultat, rekommendationer, förutsägelser eller beslut för en viss uppsättningssyften. Det här låter ju jätteabstrakt, men det är bra att hålla det abstrakt. För att klassas som AI så måste systemet kunna avläsa omgivningen på olika sätt. Så ni måste föreställa då att det finns olika avläsningsinstrument. Omvandla de här mätvärdena till några abstrakta modeller, matematiska eller datorprogrambaserade modeller. Och så använda det för att spotta ur sig resultat som är då för specifika syften som beställaren eller den som utvecklar appen vill uppnå. AI är fundamentalt beroende av massdata, insamling i enormt stora mängder och sen så smarta algoritmer. Algoritmer, det är bara ett annat fancy word för dataprogram. Kanske Mattias Beijmo har bättre koll på det här än mig. Jag ska liksom för transparensens skull säga att jag har ingen expertbakgrund inom tekniken AI.
Utvecklingen i AI kan sägas ha pågått sedan 90-talet. Och det finns föregångare, men det är inte värt att nämna i större utsträckning. Den taiwanesisk-amerikanska forskaren och vetenskapsjournalisten och bokförfattaren Kai-Fu Lee, han har kategoriserat det i fyra vågor. En första våg som kan kallas eller benämnas internet-AI, som kom någonstans på 90-talet. Och där ser ni ju på bilden att det är stora företag som Google, Facebook och Amazon. Alltså Google sökmotor, Facebook, socialmedia och Amazon, det är ju e-handel i stor utsträckning. Och dessas motsvarigheter finns ju i Kina, som heter då Baidu, WeChat och Alibaba. Och de är minst lika stora i kundunderlag och omsättning som Google, Facebook och Amazon. Den andra vågen är företags-AI, och där man använder befintliga datamängder för att göra värderingar av sina kundunderlag, speciellt banker och liknande organisationer. En tredje våg som kommer kanske någonstans 2011, perceptions-AI, perceptioner, det är ju liksom vad som kan avläsas med syn och hörsel och tekniska motsvarigheter till det. Det mest framträdande är då ansikts- och röstigenkänning. Och återigen baserat på oerhörda mängder mätvärden av röster och bilder och den stilen. Den senaste vågen är då automatiserad AI, som innebär ett skutt framåt i de här systemens autonomi eller relativa autonomi. Det mest kanske kända exemplet är självnavigerande fordon eller bilar, men även robotar inom stora lagerlokaler och den stilen. Det kan även vara inom gruvindustri som inspektion av farliga miljöer etc. Och den här bilden, det är bara ett exempel på hur folk slogs av hur smart eller intelligent de här algoritmerna kan, vilken nivå de kan uppnå. Så 2016 anses vara någon slags genombrott när ett AI-program slog världsmästaren i spelet Go. Det var inte en kinesisk spelare, det var en sydkorean. Och de spelade 6 partier eller 10 partier. Och jag tror att sydkoreanen som var världsmästare, han vann ett av dem. Och han blev helt knäckt. Han har jobbat med det här i 20 år. Framgångsrik AI kräver massdata, och det finns i Kina. Mycket folk, väldigt många, i princip alla har mobiler och datoruppkoppling. Och staten och företagen förhåller sig ganska gränslösa till hur man skördar eller samlar in de här persondata och stoppar in det i olika program. Varför är då AI så viktigt för Kina? Ja, man vill ha det som teknikfrämjande och att stödja den fortsatta ekonomiska tillväxten och att bli världsledande på det här området. Det är väldigt mycket prestige i det. Man vill återta sin rättmätiga plats i världen. Hela tiden har ju Kina ögonen på USA som den främsta globala konkurrenten, både militärt, politiskt och ekonomiskt. Och det finns mängder av utvecklingsplaner, inte bara de vanliga 5-årsplanerna utan specifika sektoriella planer, vad man vill uppnå. Sen uppnår man kanske inte alltid de här målen, men de har väldigt ambitiösa liksom deadlines för hur de vill komma dit. Kina ligger verkligen långt fram inom AI-utvecklingen, kanske jämsides med USA, och EU och EU-länderna och Sverige ligger ett bra skutt bakom både USA och Kina i dagsläget. Det som bidrar till det som förutsättningen för framgångsrik AI, det är stora datamängder. Ju mer desto bättre. Det är liksom någon slags tumregel. Gynnsamma politiska beslut. Alltså man främjar det här med industrisatsningar, försöker hitta liksom gynnsamma industriklusters geografiskt och så vidare.
mängder av kapital, både privat och offentligt. Och så entreprenörskap och innovation. Allt det här försöker man ifrån statligt håll, men också underifrån det privata näringslivet i Kina samverka mot de där målen. Och sen så inom STEM-områden, vad är det då? Science, technology, engineering och mathematics. Så det är de här naturvetenskapliga ämnena och så vidare. Och Kina massproducerar universitetsutbildade ungdomar på de här områden. Och som sen dras in i det här med hopp om att få bra tjänster och bra löner. Allt detta finns i Kina. Exempel då på användning av AI i Kina. Ja, kanske lite trivialt men ändå av politisk betydelse. Xi Jinping-appen. Xi Jinping är ju Kinas president men framförallt kommunistpartiets generalsekreterare. Och har väl en massa andra poster också. Där finns en speciell Xi Jinping-app. Så, och alla partikadrer och politiska tjänstemän och politiker på alla nivåer ska då studera den här ett visst antal minuter per dag. Annars så blir det inte stryk, men man får minuspoäng. Kanske mer besvärande för hela befolkningen under lockdown-perioden och covid, det är de här covid-apparna som ska hålla koll på smittspridning. Och detta måste uppdateras varje dag. Liksom man temperaturmätningar, man rapporterar in och om man inte rapporterar in i tid så får man en varning. Och man kan inte gå in i affärer eller offentliga platser utan att ha liksom grönt på den där appen som följer med mobilen. Jag har själv i en kanske lite mindre form blivit utsatt för det när jag bodde i Sydkorea. För sydkoreanerna är också väldigt high-tech på smittspårning och den stilen. Ansiktsigenkänning som identifiering. Kineserna har kommit oerhört långt på ansiktsigenkänning. Liksom automatiserad ansiktsigenkänning via kameraövervakning i offentliga miljöer. Vårdsektorn, utbildningssystemet och smart city-applikationer. Och eftersom jag måste hålla lite tempo här kan jag inte gå in på detaljerna, men det finns mycket om det här i rapporten. Kort kommentar, vårdsektorn, hur då? Jo, man matar en AI med hundratusentals röntgenbilder och sen så kan den applikationen snabbt kunna diagnostisera om det här är lungcancer eller vad det är frågan om. Och det där kan användas på andra områden också. Jag går vidare. Ett exempel, jag vet inte om det är några journalister här i lokalen, men här är då den verkliga journalisten Xin Xiaowei. Han stod modell för ett AI-nyhetsankare. Så det här är liksom deepfake, eller vad kallar man det för, Pelle? Men där naturligtvis dagliga eller veckovis nyheter matas in i den här appen. Och sen så på ett till synes naturligt sätt så efterliknar den här digitalt producerade journalisten precis honom. Och till skillnad från honom som måste sova och gå hem till fru och barn ibland så behöver inte den här AI-journalisten göra det. Han jobbar 24/7 hela året runt. Kanske något att tänka på. Vad ska det hända i Sverige? Polisen, ja, ni kan säkert ana vad det här handlar om. Säkerhetspolis, vanlig polis, paramilitär övervakningsorganisationer använder sig av sådana här system. För ett huvudmål för partistaten är ju förutom att liksom driva ekonomin framåt, det är också att hålla koll på befolkningen. Och detta kan ske via ansiktsigenkänning, samkörning av olika register. Man försöker hitta brottsmönster i olika provinser. Kina har ju 30 provinser. Låt mig påminna om att vi har en befolkning på 1300 miljoner människor i Kina. Så det är mycket folk. Men om man kan hitta sådana här mönster i brottsstatistik så kan man ta
dra nytta av AI-applikationer för det. För det handlar om det är att vaska igenom mängder av data. Och det gör datorer mycket snabbare än människor. I Xinjiang, som är då västra Kina, där har ni säkert hört rapporter om uigurer och koncentrationsläger. Men naturligtvis, majoriteten av befolkningen bor ju ute i vanliga städer. Men de städerna är ju, pepprade med övervakningskameror. Där man bevakar civilbefolkningen. Och då har man använt sig av Xinjiang-provinsen som en testprovins eller en pilotprovins för det här systemet. Det är inte omöjligt att det sen används över hela brädet i hela Kina. Utveckla först och reglera sen. Detta har ju varit en slags tumregel för all kinesisk reformpolitik sedan 80-talet. Att man kör på ett tag. Centralregeringen ger lite fria tyglar åt lokalregeringar, provinser och till privata aktörer. Och sen så om det går snett så försöker man reglera i efterhand och stoppa i hålen och så vidare. Men man gör en sån riskbedömning att det är värt lite, det kan få vara lite spill inledningsvis. Spill, då menar jag inte att folk ska dö liksom, men att det kan bli mer eller mindre stora misstag och att det till och med går så långt så att det blir stora protester och missnöje underifrån och då försöker man styra upp det hela. Och på senare år, ungefär från 2019-20, så har då centralregeringen och kommunistpartiet fått ögonen på techsektorn eller teknologis, de stora jättarna, teknologiföretagen. Och man tycker att okej, jättebra, det här är produktivitets- och effektivitetsdrivande, BNP ökar via de här sektorerna, men de blir lite för stora och starka. Och om det är något som är återigen en tumregel för kommunistpartiet, det är ingen konkurrens. Vi har monopol på makten och det här skulle kunna utgöra konkurrenter. Så man har börjat slå ner ganska hårt på vissa företag, inklusive Alibaba då, som är det här e-handelsföretaget. Regleringsdebatten i Kina kommer alltså från två håll. Dels uppifrån, kommunistpartiet är oroad över att AI och techföretag får för mycket inflytande och makt. Och så kommer det delvis underifrån också, från civilsamhället. Medborgare och kunder börjar dra öronen åt sig hur mycket data samlas inom mig egentligen och hur kan den användas. Gick jag tillbaks nu? Ja. Fel knapp. Det här är president Xi Jinping bara. Acceptans och tillit inför AI i digitalt samhälle. Här är en intressant parallell med Sverige, mellan Kina och Sverige, tro det eller ej. Men vi är faktiskt väldigt teknikpositiva i Sverige. Jämförelsevis med många nationer. Vi ser positivt på teknik och precis som kineserna så har vi ganska traditionellt stor tillit till våra myndigheter, både nationella myndigheter och lokala. Men vi har ju liksom den här misstänksamheten, hur kan det vara likadant i Kina? Ja, men så är det. Det finns en ganska hög grad av tillit till centralregeringen. Men i andra, så till exempel 65% av kineserna är positiva, mycket positiva eller ganska positiva till användandet av AI, till exempel ansiktsigenkänning och QR-koder på mobilerna för att identifiera sig och så vidare. Endast 50% av britterna och 38% av tyskarna är det. Jag tror att i Sverige ligger vi nog någonstans där mitt emellan. Och man kan ana varför britterna och tyskarna är mera så där defensiva mot det. Givet brittisk politik och tysk historia. Det är bara min snabba gissning. Samtidigt så är väl Storbritannien det land i Europa som har flest övervakningskameror på grund av den terroristtiden med IRA och sånt. Ja, så kan det säkert vara. Och jag tror att det finns en korrelation där för de här stora attentaten som har varit både i Frankrike, i Spanien och i England har nog drivit på en utveckling där
Alltså, medborgare känner nej, jag vill inte bli mer övervakad, men om det är förhindrad grov terrorism så är jag beredd att betala det priset. Och så kan det nog vara i Kina också, alltså att känna sig trygg. Okej, vi kör på. Vi har i grova drag, alltså det här kommer förr eller senare till Sverige. Man kan göra en jämförelse med till exempel klimatomställning eller energiomställning. Så vi kan anpassa oss till det, eller vi kan försöka kämpa emot, eller vi kan försöka förhandla oss till lösningar på olika sätt. Jag kommer inte läsa upp de här rubrikerna. Ni kan se vad det rör sig om. Här har vi... Alltså, den stora skillnaden är ju mellan Kina och EU i Sverige. Det är vår syn på personlig integritet. Och så har EU kommit fram med en om det är vitbok eller ett förslag till AI-reglering. Och man identifierar 7 stycken strategiskt viktiga eller riskområden. Biometrisk identifiering, det är ju ansiktsigenkänning och så vidare. Men det här är ett genuint dilemma. Både, inte för Kina, men för oss. För det här är områden som skulle kunna dra väldigt stor nytta av AI. Det skulle kunna effektivisera och det skulle kunna förenkla många saker. Men det anses också vara riskområden. Och ni kan lätt räkna ut varför. Strategier för att bemöta omställningen då. Ska vi ägna oss åt riskminimering och hålla emot, eller ska vi delvis ta till oss av den här nya teknologin? Och hur ska man se på det från fackligt håll eller arbetstagarnas håll? Ska man helt enkelt be om en kompensation för att man blir mätt på bredden och på höjden och så vidare? Ska vi se om vi har... Ja, vi hoppar över den bilden. Slutsatser. Viktigt att följa utvecklingen. Kina kommer säkert att bli ett föregångsland. Det kommer att komma AI-appar som är prisvärda och jätteintressanta teknologiskt. Vad gör vi med dem? Hur hanterar vi det om vi ställs inför offentligt upphandling av sådana här system? Vi måste förbereda oss i god tid. Jag tror jag släpper där. Ja. Tack Mattias. Jättespännande, och för att du behövde snabba på, för det finns väldigt mycket. Rapporten finns också att hämta ner på Futurions hemsida www.futurion.se. Vad jag tänker mycket, alltså väldigt mycket av det här handlar naturligtvis om att öka produktiviteten, men det som naturligtvis får oss att bli oroade, det är ju liksom det här med integriteten och liknande. Jag vet inte om ni kommer ihåg, det kom en film för ett antal år sedan där till exempel man i förväg genom AI kunde räkna ut vilka människor som skulle begå brott. The Minority Report. Ja, och så kunde man liksom döma dem för brottet i förväg, alltså som förebyggande. Och det är klart att känner man sig 95% säker och det. Och vi har ju en debatt i Sverige just nu om att, inte minst på grund av gängkriminaliteten, att många tycker att det behövs mer övervakningskameror och sånt, men ja, alltså i fel händer så kan ju den här datan användas. Men jag tänkte just om fel händer och sånt, så tror jag att det är något som åtminstone någon av våra kommentatorer kommer att lyfta. Så jag hälsar upp Mattias Bejmo som är analytiker, följt det digitala väldigt mycket de senaste åren. Kom igår ut med en antologi där du sammanfattar en del av dina tankar. Och också Ann-Therese Enarsson som är vd på Futurion. Tänkte att... ni ska få ge lite av er syn på det här, både utifrån Mattias rapport men också och Kristinas rapport, men också utifrån annat som ni har tänkt och funderat på. Men Mattias B då, eller det är två Mattias B. Mattias Bejmo får börja och sen får Ann-Therese kommentera. Tack. Väldigt intressant. Tack så mycket för ditt arbete och rapporten. Men om jag får en minut... Du får två eller tre. Ja. Alltså jag brukar först och främst fundera liksom, alltså hur man ska beskriva den här ganska enorma förflyttningen vi är mitt uppe i just nu. Mm. Oftast är det bäst att göra det med att prata om
den största datainsamlingen som vi utsätts för hela tiden, och det är naturligtvis sociala plattformar, alltså Facebook, Twitter etc. Och det är ju, jag vet ju Kalle att du är en flitig Facebook-användare och Twitter-användare. Har du Instagram också? Ja, men jag använder det väldigt lite. Han är ganska dålig på Instagram. Ja, okay. Ja. För grejen är så här, du har ju din telefon i din ficka nu. Men du behöver inte ta fram den ens. För att om någon här inne tar fram sin telefon och tar en bild här på oss, skriver för Turion och säger att ja, men det var väl ett halvintressant seminarium här på Greve Turegatan 30 med för Turion. Den personen behöver inte vara liksom vän med dig, eller ni behöver inte vara sammankopplade via Instagram eller Twitter eller någonting sånt där. Via teknologin som de här företagen har allihopa, så vet din telefon att någon i den här lokalen har varit på Futurium, ett seminarium om AI och Kina. Och den informationen då tankas upp. Så nästa gång din telefon, när den kommer till exempel Futuriums wifi-nätverk, så smittar den alla andra telefoner med den här datan. Och kan, man kan också rikta budskap, annonsbudskap baserat på de här frågorna eller så vidare till dem som du går nära bara. Den här datainsamlingen sker på sätt och används på sätt som gör att vi tror att Facebook till exempel lyssnar på oss. Men det gör inte Facebook, för Facebook behöver inte lyssna på oss. För det finns de här ambienta, som en professor heter Shoshana Zuboff kallar det, ambienta metoder att samla in data utan att vi vet om det, äger rum hela tiden. Och exakt samma sak sker såklart på arbetsplatsen. Att data samlas in hela tiden utan att de anställda vet om i vilken utsträckning och hur det används och så vidare. Och här får man ju tänka sig det här som en förbränningsmotor lite grann. Du pratade om AI och data och så vidare. Jag vill ofta separera AI och data väldigt hårt. Det vill säga förbränningsmotorn går ju på bensin, någon slags bränsle. Bensin, diesel till exempel. Och när förbränningsmotorn kom så lanserades ju den på bred front och man gjorde bilar och lastbilar. De spydde ur sig en massa avgaser. Det gör fortfarande. Vad har man då gjort åt det här? Jo, man har gett sig på förbränningsmotorn och satt på olika katalysatorer till exempel då, för att mitigera utsläppen. Och exakt där är vi nu också när det gäller AI, inte minst i arbetslivet. Vi tittar på, låter de här applikationerna få finnas kvar, fortsätta. Och så försöker vi liksom göra om dem lite så de ska bli mera integritetsvänliga eller de ska följa någon slags GDPR. Men det är, ursäkta uttrycket, bullshit. Det är helt meningslöst. Det är att ytterligare tro att vi ska komma åt förbränningsmotorns utsläpp genom att sätta på katalysatorer. Vad man måste göra är att titta på bränslet, på datan. Vilken data används? Hur samlas den in? Jag menar, förbränningsmotorn drivs ju av bensin som kommer från vadå? Ja, oljeutvinning som inte är särskilt bra. Exakt samma sak med data. Så datat borde vara mer i fokus för generellt i samhället, men även för just arbetslivets granskning och debatt kring okej, men hur funkar de här sakerna i arbetskontexten? Mm. Men är det ett problem om att om jag har beställt en massa böcker från Adlibris eller Bokus eller Amazon, att jag nästa gång jag går in på deras plattform får rekommendationer om böcker som påminner om vad jag borde gilla utifrån? Absolut inte. Nej. Flytta just kontexten vi pratar om nu här med att din telefon, du tar fram den här och tar en bild, lägger in Mattias Beijmo, ganska schysst, han ska vi lyssna på mer kanske du skriver, hoppas jag, på Futurions seminarium. Då smittas din telefon. Men låt oss säga att vi inte är här, utan det är 1 maj och vi är på Norra Bantorget istället. Jag har arbetat med det här i 25 år nu. Och tills för några år sedan så jobbade jag ganska aktivt med att hjälpa till exempel politiska organisationer med just sånt här. Att smyga in budskap i människors digitala vardag. För att de har inte tagit fram telefonen på Norra Bantorget 1 maj. Men de har varit nära de som har gjort det. Och då kan man ju börja diskutera, känns det lika bra då om det handlar om en bok på Adlibris eller en resa? När det handlar om åsikter, för det görs ju dagligen det här. Mm. Så att det är klart att det är då, på en arbetsplats lika så. Vilka var på fackmötet? Så då kan i slutändan kommunistpartiet komma fram till att de här personerna har egentligen aldrig gjort något dumt, men vi kan gissa att de förmodligen inte är lojala. Nej, men precis. Och på samma sätt som det är ju helt, det är ju facilt och enkelt för mig och med de metoder som vi har arbetat med i många år att se okej, vilka kan tänkas att vara de som kommer rösta på Socialdemokraterna nästa val efter 1 maj, för då vet vi vilka telefoner som har varit där. Mm. Så det behövs inget kommunistparti för det, om jag uttrycker mig så. Nej.
Ann-Therese. Nej, men jag bara tänker på att det, idag så är det faktiskt World Day of Decent Work. Mm. Det var bara en slump, det visste vi faktiskt inte när vi satt i seminariet. Men jag tycker att det ändå talar väldigt mycket. Där, i och för sig då, temat för dagen är då lönesättning, och det kan jag ju då dela. Vi kan gå in på det närmare, att vi måste börja förstå att den här datan som vi producerar faktiskt har ett värde, och det måste vi sätta nominellt värde på. Men det är en annan diskussion. Men jag tycker liksom att det är också att det är symboliskt den här dagen idag, och att vi har ett seminarium. Det är ju mycket som vi har i andra sammanhang diskuterat, för att vi tror ju, och vi tror oss veta, att det här är ju en av de absolut viktigaste fackliga framtidsfrågor, eller inte ens en framtidsfråga, det är ju redan här, utan vi behöver en helt annan inställning, både ödmjukhet men också en ökad förståelse för att det här är enormt viktigt för våra medlemmars framtid, alltså alla på arbetsmarknaden, förstås. Så att vi behöver ha en helt annan approach i de här frågorna. Och det är naturligtvis så handlar det om ökad liksom, digital kompetens generellt i samhället, förstås. Ja, kompetensutveckling är en liten del av svaret. Men jag skulle ändå vilja hävda att det handlar minst lika mycket om att ställa krav på... det handlar egentligen om några saker. Jag brukar säga att det handlar om transparens, det handlar om inflytande, och det handlar också om hur vi använder våra kollektivavtal framåt. Och transparensen handlar ju mycket om det här att jag måste kunna ha rätt att veta var, när, hur för data som jag ger ifrån mig och genererar, så att jag fattar det. Och pratar man med jurister, det vill säga sådana som mig, då säger vi så här, ja, men det är underförstått i liksom anställningsavtalets natur och arbetsgivarens rätt att leda och fördela arbetet och så vidare. Sen kör vi det där, va? Men jo, må så vara. Men så kan jag bli väldigt så här pragmatisk och säga, men jag vill baska mig ha en ruta på anställningsavtalet. Jag vill inte ha någon sån här policy som länkad längst ner med såna iTunes svenska då, eller inte en svenska, det är amerikansk juridiska, som ingen egentligen förstår som man ska godkänna, för det är ofta så de här policyerna ser ut. Men väldigt svårtillgängliga. Där har vi en roll att kunna göra det begripligt och förstå och kunna också ställa krav. Det tror jag väldigt, väldigt få av oss faktiskt som jobbar fackligt faktiskt kan, skulle jag vilja utmana, för att se om det är någon som hoppar i publiken här och säger jag kan. Men det handlar om transparensen, och så att vara med i där den här datan genereras, så att säga. Det tror jag är helt avgörande. Och så det handlar mycket om att flytta för väldigt många fackliga om att titta på, att inte sitta med, att förstå att de här frågorna och inköpen inte alltid görs i en ren HR-miljö, de görs på IT-avdelningen. Och är vi med vid inköpsprocesser, kravställan, upphandling, kan vi säga att, ja men, kan vi har vi den kompetensen också, självförtroendet i de här frågorna, kunna skjutsa tillbaka saker och säga så här, ja men privacy by design heter det i GDPR, och säga så att, ja men vi ska använda tekniken, för den gör oftast våra arbeten både bättre och liksom, i stora avseenden så att säga, kan det förbättra vår arbetsmiljö. Men det finns också downsides, att vi också kan bli tryggare beställare och säga, nej men tillbaka till ritbordet. Och det sista jag ska säga att det var att och kollektivavtalen kan jag hänvisa till det jag sa tidigare då, att det är ett värde. Och det är ett värde som arbetsvillkor och förutsättningar för utförandet av arbete, så data ska in där. Och avslutningsvis ska jag bara säga, nu har jag sagt allt på en gång, det är att igår så var det en konferens, det var flera konferenser parallella faktiskt, en lönebildningskonferens, det var 200 fackligt intresserade och med på den, säkert jättebra. Men sen, var hon? Ja, jag vet. Men sen fanns det också en konferens som ägde rum som hette JavaScript-konferens. Där som hade 2000 människor på plats, där man i stort sett satt och utbytte erfarenheter om hur man designar algoritmiskt ledarskap, hur man så att säga gör samhällsförbättrande insatser, hur man programmerar alla de, alltså mycket av de arbetsuppgifter som vi sen då ska liksom hantera. Så jag hade ju gärna sett att åtminstone 100 personer av de som var på den konferensen igår hade varit på det andra stället, där mycket av förutsättningarna skapas. Så vi behöver vara också på arenor där förutsättningarna är i sin linda och utvecklas. Och vi måste kunna ställa rätt frågor i de forumerna också. Jag har tänkt mycket på det här med liksom all den här datan om oss. Vem är det som äger den? Den blir också intressant nu. Jag menar... De flesta av oss har en mobil som vi både använder privat och i jobbet. Vi använder samma sökmotor privat och i jobbet.
Det kanske är ganska oproblematiskt om arbetsgivaren äger information om det man gör liksom i sin yrkesroll. Men när den här gråzonen krånglar naturligtvis till det där. Men jag måste ju lita på, ja, då, tänker jag. Mm. Lika mycket som jag litar på, jag tror att du som brukar säga, Mattias, också, så här, du brukar säga så här, men jag litar ju på att mitt fack, så att säga, jobbar för mitt bästa som skyddsombud. Och har sett till att det finns, du brukar säga, brandsläckare på min arbetsplats till exempel. Och tester och allt det här. Och lika mycket litar jag ju på, måste och bör, och faktiskt tror jag att många gör, att också facket värnar och försvarar min integritet på arbetsplatsen. Mm. Finns det något exempel på, jag vet inte, väldigt många av de här företagen bygger på att man får en tjänst i utbyte mot att man säljer sin information. Det är lite grann som Facebook. Alltså att det är inte vi som använder Facebook som är kunderna, utan vi är ju produkten. De som betalar är ju de som, så att säga, köper Facebooks kunskap om oss. Finns exempel, jag tänker på i näringslivet, när företag blir erbjudna tjänster där det man betalar är kunskap om sina medarbetares agerande. Alltså, finns det sådana exempel? Jag vet inte. Ja, Mattias, du viftade också. Ja, precis. Alltså, en av de största tillgångarna som blir allt mer viktiga även i tjänstemannasektorn är ju data. Mm. För datat används ju inte bara, används ju på tre sätt brukar man prata om. Arbetsgivarna och arbetsgivarorganisationerna pratar väldigt ofta om säkerhet. Att de behöver implementera de här applikationerna, samla in data om vad folk gör på jobbet, när är de aktiva, vilka dokument läser de och så vidare, vad mejlar de och inte, av säkerhetsskäl. Dels för att man inte ska läcka företagshemligheter, eller att det ska bli, man klickar på fel länk så det blir någon slags virussituation eller intrångsattack. Så säkerhet brukar vara ett argument. Ett annat argument är produktivitet. Det vill säga att se, okej, men hur ska vi göra det här snabbare, hur ska vi göra det här mer lönsamt? Kan en callcenterperson svara kanske på några fler samtal. Men vad som också görs, som ofta glöms bort i det här, det är att datat samlas in för att helt ersätta personen som gör jobbet. Att lära upp andra programvaror som ska göra jobbet i callcenter-situationen, till och med skriva börsnoteringar, börsrapporter, pressreleaser etc. Typiska tjänstemannayrken som vi bara för några år sedan sa, nej, men de där kommer att vara kvar. Där samlar man in data hela tiden för att lära applikationer att skriva de där små notiserna, för att illustrera, till och med för att illustrera en artikel, så kan ett AI istället, finns många sådana, finns ett som heter Midjourney, finns som du kan kolla upp om du vill. Skitcoolt faktiskt, men väldigt skrämmande, för vad ska man med en illustratör till? Men det här, när jag går in på, när jag typ ska kontakta en hemtjänst och istället blir skickad till någon sån här bot som ska svara på frågor, då blir jag inte alltid jätteimponerad över AI i den här bottens. Därför att det är sin linda, så att säga. Ja. Och jag menar, till slut så kommer vi inte ha något val. Liksom det är inte vi som står här kanske som beslutar här, utan här behövs det då en gång reglering då i så fall av dataanvändandet, om vi vill ha de här arbetstillfällena kvar. Där, dels för att du vill ha prata med en riktig person, som du brukar heta. Mm. och sen så kanske vi vill ha kvar dem därför att det är yrken som vi vill ha kvar i vårt samhälle, för det är bra med arbetstillfällen. Många liknar det här vid robotiseringen, ASEA och så vidare. Men det här är en helt annan skala på det här. En helt annan fart i det här. Och den glöms ofta bort i debatten. Jag funderar på en sån här, en motsättning. Alltså för i rapporten så lyfter ni det här med liksom, alltså, det finns ett värde i att när något nytt kommer så reglerar det inte från början, utan låt 1000 blommor blomma och sen kan man reglera. Till och med hört Börje Ekholm på Ericsson som har pratat om att det är ett jättebra sätt i början av en bransch. Han exemplifierade med de här elsparkcyklarna. Alltså att det kanske var bra att det fick bli kaos, så att man fick liksom prova sig fram, och sen efter några år reglerar man. Men jag tänker lite grann på det här med AI. Vi är ju livrädda. Vi vill ju inte att storebror ska se oss. Men finns det en risk av att länder som Kina kommer bli mycket bättre på AI än oss? Och därför så går det bättre för deras företag. De får högre tillväxt och så liknande. Att vi i vår oro, för alltså helt legitim oro kring integritet och annat, riskerar det att göra att vi liksom kommer på efterkälken. Att svenska företag går sämre än kinesiska, att vi tappar tillväxt, välstånd.
Ja, jag tror att både jag och Kristina, det är väldigt synd att hon inte är här idag, men att vi ser det här som ett genuint dilemma. Å ena sidan den här riskminimeringsstrategin och att liksom bevaka så att inte AI-tekniken inkräktar på personlig integritet och demokratiska värden. Men å andra sidan på myntet att vi halkar efter ohjälpligt så att de bästa produkterna rent tekniskt kommer från Kina och blir väldigt högteknologiskt sofistikerade och omotståndliga för oss att köpa in, antingen direkt eller indirekt. Det kanske är Tyskland som går först och sen så tycker jag att tyskarna har det. Det låter ju betryggande. Och så kör vi samma i Sverige. Och det kan vara logistiklösningar, det kan vara inom vård, omsorg, det kan vara inom utbildningssektorn eller inom rättsväsendet. Vi har ju pekat på många områden. Men det är precis de områdena som anses vara högriskområden av den här, vad ska vi kalla det för, förslaget till EU, till AI-reglering från EU. Du nämnde det här med elsparkcyklar och att nej, men det kan väl vara värt priset då, att det blir lite kaos i början. Men om vi tar ett annat exempel, vill man göra samma så här testning med kärnkraft? Liksom, elsparkcyklar eller kärnkraft, vad vill man leka med? Ja. Lite grann. Det gjorde man väl lite också kanske. Men ja. Ja. Vi har ju nämnt i rapporten, det är inte så att svenska myndigheter, om vi tittar på det offentliga, inte alls håller på med det här. Det finns ju redan myndigheter som Skattemyndigheten, Försäkringskassan, Arbetsförmedlingen som har av vår regering blivit utsedda att kolla på det här med AI. Och se vad, och det som är gemensamt för de här myndigheterna i Sverige, det är ju att de hanterar väldigt mycket folk, liksom ansökningar, skattedeklarationer, jobbansökningar och försäkringskasseärenden och så vidare. Och där finns det ett behov av att effektivisera och tillåta artificiell intelligens. Och det är inget påhittat dilemma. Det är ett genuint dilemma mellan å ena sidan effektivisering, effektivitet, och sen så den här baksidan som är att det kan ha negativa konsekvenser. Sådana som man kan förutse, men också oavsiktliga, oförutsägbara. Men det är ju då också, tycker jag, också en att komma ihåg. Ja, vi har många myndigheter som har uppdrag från regeringen att liksom tillämpa och jobba med AI-frågan generellt så. Och inte minst RISE, forskningsinstitutet. Och då måste ju också vi, alltså de som är intresserade av fackligt inflytande och så vidare, vi måste ju vara där, lyssna, delta, föra in vårat perspektiv på de plattformarna. För jag vet inte hur många sådana ställen, vi är vid testbäddar, vi försöker springa överallt för att kolla. Och det är ju alltid, skulle jag säga, regel att arbetsplatser och det mänskliga perspektivet saknas. Vad får det här för konsekvenser? Och det är ju helt naturligt kanske alltid gör det, för att man har helt annat fokus, man har ett annat uppdrag, man förlåser med Kina i nacken och man vill liksom, det är konkurrens och tillväxt. Ja. Och då måste någon stå där och säga, hörni, nu skickar vi tillbaka det på designbordet, det där är nästan bra, men vi måste privacy by design. Vi har andra principer än att kunna vara så otroligt liksom den effektiviteten som Kina ändå har, men det har ju med statsskicket att göra. Alltså vi tror ju på demokrati, vi vet att liksom demokrati har en, liksom en långsamhet lov, men det är liksom också priset för demokrati. Så det här är ju större. Egentligen, det är klart att vi ska freda våra medlemmar integritet på arbetsplatsen. Men det är ju som Mattias var inne på också, och du med. Mattias. känner jag här. Det handlar om de mänskliga demokrati, alltså rättigheter till förening. Alltså till, ja, men bara en liten kort grej. Alltså, vi har ju fokuserat på Kina nu, men liksom huvudkonkurrenten till Kina är ju USA, och man ska liksom inte tro att det som kommer från USA nödvändigtvis är ett vitt lamm. Liksom där är det en jättedebatt. Ja. Så liksom kontroversiella eller hotfulla AI-produkter kan också komma den vägen. Så det ligger liksom i teknikens natur. Så jag trodde Google och Facebook och Amazon var oskyldiga små... Lamm. Lamm, ja. Men var inte Andreas? Nej, men jag är ju förmånen att ha jobbat i själva tech-sektorn där den här innovationen sker nu liksom rätt många år. Och det är ju inte så att
privacy-frågan eller data- och etikfrågan inte är i första rummet numera. Och det har att göra med rent efterfrågeperspektiv. Att utveckla en ny app eller någon ny tjänst eller någonting idag börjar ofta med att det finns både en och två post-it-lappar i workshopen där det står etik och det står liksom privacy på. Det är givet. Så att vad kanske samhället och i så fall också gärna då arbetslivets organisationer bör göra, det är att stanna det här tåget. Ta den här sista vagnen som är lagstiftning, reglering, kollektivavtal. Stanna och flytta fram den långt fram i tåget. Kanske före utveckling och tekniktåget, eller vagnen då. Eller åtminstone strax efter den. För att just nu är det ju 14 vagnar liksom mellan hur utvecklingen är och här sen springer lagstiftningen och fackförbunden efter och försöker jaga det här. Det går att bromsa det här. Det är inte ett oövervinnligt problem. Och vad är lite intressant, vi pratade om covid och hur Kina har nu under covid ju ganska drakoniska åtgärder för att bevaka sin befolkning med elektroniska medel. Och jag har skrivit en del om det där och vi var inne på det när vi gjorde en serie podcast. Pratade mycket under covid, var vi tvungna att göra det här dessutom. Och jag roade mig med att titta igenom lite grann vad vi pratade om då och lyssna också och vad vi skrev om då i de här white paper-grejerna jag gjorde för er. Och jag tittar på dem idag, det som vi hade som förutsägelse då, bara för något, ett och ett halvt år sedan. Det är ju exakt det som är nu. Och det är inte för att vi är sådana orakel. Det är för att det är ganska självklara saker. Jo, det är kanske för att vi är orakel. Men det är ganska självklara saker. Det vill säga, nu har arbetslivet blivit ett hybridarbetsliv. Arbetsplatsen är numera i hemmet lika mycket. Okej, vad händer när du flyttar en arbetsplats till hemmet? Ja, chefen kan inte sitta ett skrivbord bort eller av en ren slump bara passera och titta, är han inne på rätt PowerPoint nu? Är han produktiv nu? Nej, chefen och arbetsgivaren måste ha andra sätt, tycker de med viss rätta, att kontrollera produktivitet och liksom att man upprätthåller någon form av pilens riktning. Men det kan man inte längre på fysisk väg, för personen är ju inte där. Vad måste man då göra? Jo, man måste implementera de här programvarorna, samla in den här datan. Och det är därför sådana som Microsoft, men även andra programvaruleverantörer, har nu sån extrem boom i när de säljer de här lösningarna. För att när man inte är i samma fysiska rum, övervaka de anställda, följa vad de gör och så vidare. Men när vi jobbar med det här i slutet hösten 2019, ja. I början på 2020, ja. Då såg vi direkt när covid brakade loss. Du vittnar ju inte minst om det. De här covid edition programvarorna som bara dundrade in på många arbetsplatser. Övervakningsprogramvaror som liksom... Jo, för den otrygga chefen kommer mina medarbetare att arbeta. Paketerades in. Ja, och då flyttar chefens ögon även hem eftersom vi sitter hemma och jobbar. Absolut. Bra, ni gör reklam för Veturions. Den finns ju att hitta som poddserie, datadriven. Väldigt mycket samtal om spännande samtal om integritet och digitalisering i arbetslivet. Jag tänkte bara, om det är någon fråga eller kommentar här från publiken. Presentera det gärna. Ja. Ja, tack så mycket. Jag ska försöka ställa en enkel men svår fråga. Jag är Malin Krona, jag är reporter på Arbetsvärlden. Och å ena sidan som journalist väldigt tacksam över hur mycket data vissa spiller omkring sig. Men samtidigt så känner jag ju mig mer och mer avklädd på jobbet. Och det är alltså i det att jag tvingas lämna ifrån mig data. Och liksom så egentligen det här med, för ni pratar lite grann utifrån, så här, du säger man ska ta betalt och så här, kryssa i. Men det här, den verkliga möjligheten att säga nej. Att säga att jag ska inte behöva kryssa i. Jag tänkte vi har någon sån här app på jobbet. Nu ska man ha en sån här stegräkningstävling tillsammans. Kan jag säga nej eller blir jag sura tanten? För jag känner så här, ska de titta, har hon inte gått så mycket? Det kanske är bäst att vi rekommenderar henne det här omställningsstudiestödet och så att hon gör något annat sen. Nej, men så att just det här med rätten att kunna säga, eller är vi redan, och jag, den är till Mattias och Mattias, eller är det redan passé? Att det enda vi kan göra och det enda facket kan göra är att driva hur vi kontrollerar, hur jag får kompensation för att jag står naken inför min arbetsgivare, eller finns det fortfarande en möjlighet att driva att jag kan säga nej? Jag
Om frågan var till oss då, så är det så att det finns juridiken har att man har två intressen som ska balanseras. Arbetsgivaren har ett legitimt intresse av att göra business och utföra sitt uppdrag, som om det nu är en myndighet eller att sälja saker och tjäna massa pengar. Och det, i det uppdraget så har de också då vissa rättigheter att hålla koll på sina anställda. Där finns ju stämpelklockan som klassiskt exempel och så vidare. Och sen så är det då en gråzon över till när det här intrånget i privatlivet, intrånget i integriteten, går över vad som kan sägas vara normalt för den verksamhet man bedriver. Och det där saknas det ju prejudicerande domar på. Det vill säga, var går det här? För det är svårt. Inte bara eftersom själva den digitala övervakningen är relativt ung, både med kameror och med andra typer av data. Men dessutom så är det så att teknikutvecklingen med hur man samlar in data, vilken data man samlar in och hur den används går så fort. Så då finns det ju inga prejudicerande mål som rimmar med exakt det där som är. Och det är det, tar man ett exempel så är det att callcenterpersonal idag spelas ju in. Din och det sägs, när ni ringer callcenter säger de så här, ja, vi kommer att spela in det här samtalet för utbildning, bla bla bla. Det är inte utbildning. Det är också, ursäkta uttrycket, bullshit. Det är inte bara utbildning, det är framför allt för att där i realtid och i efterhand lyssna på sentiment. Alltså, hur låter kunden? Kunden låter irriterad. Vad var det du sa för att kunden skulle låta irriterad? Och så tar man det här med sig och analyserar det här som ett mönster. Att när vi säger så här till kunderna så blir de irriterade. Och du, så anställd X, du säger det här ofta. Och då tar man ett medarbetarsamtal och säger du får sluta säga så här. Därför att det har vi med maskininlärning sett är typiskt någonting som kunderna inte gillar. Och på det sättet så används ju data. Ja, är det här bra för business? Ja, för callcenterföretaget behöver göra det här för att tjäna mer pengar och bli mer effektiva. Men när går gränsen för när vi liksom hela tiden sensoriskt, hur mycket, vad är vår puls? Får vi pulshöjning? Det är en tidsfråga när man mäter puls i callcentermiljö. Mikrofonen återlandar där. Presentera. Ja, man kan inte. Nej, men alltså det är svårt, vad jag har förstått, jag har inte tittat på det här på sista tiden, men att det ska ju alltså det här samtycket är ju inte liksom i balans egentligen för att du har den beroendeställning du har. Så att även om du har samtyckt så ska ju faktiskt liksom, det vara möjligt att dra tillbaka ditt samtycke. Och det ska vara specifikt. Ja. Dessutom. Så att det här är ju, och för att driva det här måste man ju ha, som jag har förstått det, så är det ju en klar obalans, eftersom skulle du vägra vilja gå stegtävlingen, eller som det finns det klassiska exemplet med alkoholåset som du inte ville blåsa för att det var liksom inför alla andras ögon, då så måste du i stort sett våga, ja, det blir ju konkret att du måste riska ditt jobb i stort sett. Jag förstår, nu kanske finns någon annan som kan detaljerna i det här som inte jag kan, men jag kan återkomma med några specifika fall. Det finns ju i andra områden mer reglerat. Om du till exempel är in på en konferensanläggning så finns det ju kameror. Då kan du läsa någonstans om att här har man kameraövervakning. Och då är det ändå så att om det inte är så att det är en stöld eller blir en polisutredning så förstörs allt efter 3 månader eller vad det är. Så är det ju, det här är ganska oreglerat. Man skulle kunna tänka sig att men man kanske vill ta reda på om en medarbetare fuskar eller gör något fel. Men då skulle man kunna säga att ja, men första problemet är att nu har det blivit så billigt att spara data. Det var lite annat när allt skulle sparas i permar. Då var det ju dyrt att samla in data. Idag är data i princip gratis, även om den samtidigt har ett stort värde. Men det kostar inget att spara data. Så kanske hade det varit enklare om det hade varit lite dyrare att spara all information om vad vi gör. Ska jag en fråga till här. Presentera dig gärna. Ja, är den på? Ja. Jag heter Anders Erkeus och jag är verksam i Piratpartiet, och jag känner mig lite ensam som politiker i att idag slå vakt om integritet och mänskliga rättigheter, lustigt nog. Bara en tanke om vad integritet faktiskt är, va? Man säger ofta, som du sa, alltså integritet och sånt där, va? Eller integritet och liknande. Ja. Men vad är integritet? Så jag är matematiker, va? Mm. Och en integral, vet ni vad det är? Det är en summering, va? Mm. Alltså, en integritet handlar om att man är en summa av massa märkliga, konstiga egenskaper och relationer hit och dit. Va? Och när den hotas alltså av olika oerhört förenklade ikryssningar, nedteckningar av vad man säger och gör. Va?
Och det är det som jag tror gör oss lite förbaskade ibland. Va? Det här är fan inte jag. Ska jag kryssa i det här? Det stämmer ju inte. Alltså, hela den världen av den här förenklade bilden av oss. Mm. Det är liksom en integritetskränkning. Va? Mm. Men jag tror att mycket, ligger mycket i det du säger. Men jag tänker på rent konkret, jag brukar fråga, men vad ska vi göra då? Jag sa ju det inledningsvis. Ja, men det handlar naturligtvis om någon slags allmän kompetensutveckling. Det handlar om att vi måste vara framåtlutade i de här frågorna inom fackförbund. Det handlar ju också om att vi kanske måste under en period införa, vad vi har kallat det för i podden, integritetsombud, digital skyddsrond. Vi har lanserat massa sådana här. Men det handlar ju om att kanske under en period tills det här... För det finns ju en del som säger så här, men vi ska inte hålla på med digital, för allt är digitalt. Vi ska inte sätta det liksom, epitetet framför allting nu längre. Men jag tror att man kan behöva det under en period medan vi liksom förstår att det här är mycket av den nya vardagen. Så att just för att lyfta ut och visa vikten av det här arbetet och kunskapshöjningen, så tror jag att det är alldeles nödvändigt att införa dylika. Mm. För det tror jag... En fråga faktiskt också. Ja, en kort fråga också, ursäkta. Om Kina. Ja. Alltså, jag har talat om att de har ett sådär så kallat social credit system. Stämmer det? Alltså, som går ut på att man via då ansiktsigenkänning och andra insamlingar av data så har man någon slags poäng på folk som gör att man sen kan inte få olika typer av jobb och så vidare. Förekommer detta och är det någonting som vi ser i perspektiv i Sverige också fram? Jag kan kommentera det lite kort eftersom det ingår som en kort fallstudie. Det finns väldigt många missuppfattningar om det här. Det finns, men ursprungligen så var det sociala kreditsystemet utformat för att säkerhetsbedöma företag i första hand. För att se om de var kreditvärdiga. Under 80-talet och 90-talet och framåt så var det lite vilda västern, eller östern kanske man ska säga, i Kina under reformpolitiken. Och det var en massa scams, alltså kunder som blev lurade också mellan företag och den stilen. Så då ville man så att säga säkerhetskolla och bedöma det på företagsnivå samt förstås verkställande direktör eller revisorer och andra centrala tjänstemän på de företagen. Sen fick det så småningom spillover-effekter till att man ville titta mer på medborgare i stort, deras kreditvärdighet, men sociala kreditvärdighet. Hade de skulder eller obetalda skulder eller liknande? Och sen så givet att det ändå är Kina, med den politiska bakgrunden, det är också om de är lojala mot myndighetsbeslut och den stilen. Men det här har bara varit en pilotverksamhet och i enstaka fall, i någon enstaka provins, så har man genomfört det över hela brädet. Att man ger poäng för alla enskilda medborgare. Och att vissa då kan få komma efter i kön eller bli vägrade att gå på vissa kollektiva transportmedel och så vidare. Man skulle också kunna säga om folk vägrar att följa covid-regler och så vidare att det blir minuspoäng. Men det finns ganska så överdrivna skräckscenarier över hur det här har fungerat i Kina. Rent tekniskt så skulle det vara möjligt, men det har inte genomförts över hela landet. Och som ett litet tillägg, alltså Kina har alltid varit ett kontrollsamhälle innan det blev digitalt och innan det blev AI. Det fanns ju såna här små gårdstantar, tantor, vad säger man? Tanter. Tanter, som kollade vem som kom och gick. Och som pratade lite vänligt, hur var det på jobbet, hur mår du med din man och så vidare, när ska ni skaffa barn och så vidare. Så det här är liksom i benmärgen i Kina redan från början. Nu är det bara mera digitaliserat och sofistikerat. Men det är där jag tänker på det här liksom Minority Report, om du i princip kan säga att det här är en god mönstermedborgare och det där är liksom en dålig människa, att du liksom skulle kunna börja straffas typ. Mm. Fast den Minority Report, nu återkommer till den igen, alltså i arbetslivet så finns det redan. Ja. Så att det vi liksom tycker som en slags framtidsdystopi när det gäller samhället, att det ska bli så kanske åt Kinas håll, kanske åt några håll i arbetslivet, så finns det. Det är rekryteringsbolag och andra. Ja, men det är ett kontrollerat nätverk. När du går in på en arbetsplats så äger företaget nätverket. Mm. Då äger de din data.
då äger inte du din data. Mm. Det gör du ju sort of. Du kan ju liksom välja lite grann vad du delar med dig och inte. Du kan liksom slänga bort din telefon i princip som privatperson. Men som tjänsteman kan du inte göra det. Du har företagets telefon, du är på företagets nätverk, du använder deras applikationer, du lagrar dina filer på företagets server. Och därför så kan din lön, din eventuella promotion, du ska få en sån eller inte, den avgörs ju då, precis som man har ett report, är det här en bra eller dålig anställd? Mm. Är det ett mönster i den här Kalle Melins beteende här som gör att nej, ska det inte vara en löneförhöjning där inte? För det, det verkar som att det tillhör det här mönstret. Så där är vi redan i arbetslivet. Intressant. Jättemånga tankar och funderingar. Jag kan bara tillägga att nu vill säga, om det här är en viktig fråga som berör. Vi kan ju tycka att sånt här är viktigt, vi som sitter i rummet. Men det är faktiskt också en viktig fråga. 56% av alla tjänstemän är oroade över liksom sin integritet och att de är övervakade på jobbet. Och 50% av svenskarna upplever sig övervakade på internet. Så det här är en stor liksom, viktig fråga. Inte bara liksom för våra medlemmar utan faktiskt för hela Sverige och det förtroendet som måste finnas både mellan arbetsgivare och arbetstagare men också tillit till stat och myndigheter och samhällsinstitutioner. Så det här är så viktigt på flera nivåer skulle jag säga. Ja. Nu får du säga. Men det är ju spännande. Jag har själv försökt tänka på det här med integritet, inte minst för att jag har lyssnat på era samtal och sånt där. Och då har jag tänkt, ska jag sluta med Google och så bytte jag sökmotor till den här DuckDuckGo. Problemet är ju bara det att de är ju så mycket sämre. Alltså därför att de inte har tillgång till AI, den här informationen, så blir de ju dåliga. Så man märker, man har ju nytta av att vara övervakad. Det är också, det finns problem. Så jag tycker att det är lite krångligt. Det ska ju inte vara upp till dig att behöva välja en skitdålig sökmotor istället för en bra, utan det är ju samhällets roll att lagstifta och reglera så att du kan använda den bästa sökmotorn utan att din data säljs iväg till Kreti och Pleti och man vet vilket parti du röstar på, det tror jag vet ändå. Tack så hemskt mycket. Jätteroligt att så många kom för att lyssna här i lokalen och alla som följer seminariet. Rapporten som Mattias Burell och Kristina Sanklev har skrivit. Där är en liten PowerPoint-utskrift, men den går att skriva ut snyggare. Finns på vår hemsida futurion.se. Jag heter Kalle Melin, forskningsledare på Futurion. Det är Mattias Burell här, statsvetare, Mattias Beimo, analytiker som skriver mycket om sådana här frågor. Och Ann-Therese Enarsson, vd på Futurion. Tack så hemskt mycket för att ni kom hit idag. Tack så mycket. Tack.